och välkomna till en helt ny video. Som ni ser idag ska vi köra med ratt här igen. Sådär. Okej. Gud alltså. Jag höll på att flyga över räcket som en annan gjorde. Vart? Jag såg inget. Ni kan ju se på min cam hur jag kör med ratten och den här som ser ni också på skärmen om man tittar inuti bilen där man ser ratten. Det är svårare än vad man tror. Det känns väldigt lätt men egentligen är det svårt men samtidigt väldigt roligt. Gasen är botten nu. Titta vår hastighet. Jag kör med en fot. Jag liksom byter så här till broms och gas där nere vid pedalerna. Okej. Aj, då ska du se in i mig. Oh my gosh. Nej, men du ska bli påkörd nu, för du körde på mig. Okej. Jag fick mest stryk kanske. Nej, han landade efter mig. Gasen i botten. Så vann vi. Eller vi kom femma av sex bilar. Alltså, ni märkte ju att vi körde på en kulle förut. Det var här. Alltså, titta vad nära. Vi kunde ha flygit till publiken, men jag är så bra så att jag... flög inte över, jag var så här nära. Ser ni hur nära jag är? Jag bytte till 4 varv gjorde jag nu. För alltså det där gick jättefort. Så nu tänker jag, då kör vi dubbelt som er. Alltså, nej. Ja, det går bra. Hoppas jag. Att det fortsätter så. Eller inte. Blir omkörd av 3 bilar. Riktigt roligt. Vissa kanske fattar vad jag menar. Inte alla kanske. Jag vet inte. Sluta sig in i däck. Sådär. Fast vi kan faktiskt behöva göra så... Nej, inte sådär. Vad gör jag? Så jag var tvungen att rätta till där nere vid mina fötter så här för pedalerna, eller vad de heter, de satt väldigt snett. För de sitter ju på en typ en plastplatta och den var liksom så här, den hade flyttat på sig lite så jag råkade... Så jag, eller inte råkade, men jag behövde flytta tillbaka den. Och där var det första rullningen. Alltså fatta om vi rullar varendaste video vi kör Wreckfest med ratt. Vi har gjort det hittills för jag spelade in en Wreckfest-video igår som var jättebra. Den borde komma före den här. Så den får heta liksom typ så här avsnitt 1 eller något. Så får det här heta avsnitt 2 av när jag kör Wreckfest med ratt så här. Så kanske jag spelar in nummer 3 när jag har gjort klart den här och klippt och sånt. Nu kör vi. Eller så inte. Jag har flög in i människorna. Sorry. Jag försökte bara krossa er. Eller jag försökte inte, men det råkade nästan bli så. Oh my gosh, om du får sig in i ett äppelträd eller vad det är. Vi åker in på 4:e varv och han vann. Det här tyckte jag var lagom. Gasen är botten nu. Eller in i en bil. Du ska inte ha en öppen dörr, din röda bil. My gosh, vad händer? Det är värsta kaoset nu när vi kör.
så där. Riktigt nice. Herregud. Det kunde bli en rullning, men jag är proffs så jag rättar upp mig där. Så att jag inte väntar. Så. Det där gick ju bra. Kör. Gas. Tänkte säga gasen i botten och så kom en sväng. Det här kan vara svårt, alltså Wreckfest kan vara jättesvårt att klippa videos om. Egentligen är ju YouTube så här när man gör saker och sånt själv så 13 års gräns. Men jag är egentligen bara 10 så, alltså ni borde, så jag tänkte säga att jag var duktig på att klippa videos och sånt. Och då bara kör jag rätt in i räcket och nu igen. Det är galet. Har ni inte tittat in förra videon som kom igår? Så kanske igår, jag vet inte. Så kan ni checka in det. Nu är det bara raksträcka typ. Gasen i botten, inte länge till. Nu måste man börja bromsa här. Så där, vi sladdade förbi en i svängen där som försöker preja ut oss. Fast det är chill, för jag är för bra för att kunna bli prejad ut. Ja, okej. Okay. Jag har inte sagt något. Jag kör med en hand just nu av någon anledning. Det var inte smart, tänkte jag. Jag tänkte jag kunde använda han som en vägg som liksom tog emot mig när jag flög iväg så där. Men det gjorde han inte. För han var smart och bromsade då så att jag åkte före. Och sen kommer i svängen på insidan och kör om mig nästan. Men man ska inte mucka med mig och Wreckfest. Jag är duktig. För att Wreckfest i kanske 4-3 år har jag kört Wreckfest. Och kanske, jag har inte ens haft min ratt i ett år. Jag fick den när jag fyllde 10. Och hur gammal är jag just nu? Jag vet nästan knappt. Men jag vet, jo jag vet. Snart är jag 10 år och 8 månader. Så dit ut ska jag inte. Gasen i botten. Nähä, då ska han köra om mig. Eller kommer vi om? Nej, alltså det där var, åh nej, det var så otur. Precis där borta i sista svängen typ. Och jag försöker köra om han då precis där jag är nu. Men alltså, det gick inte. För jag råkade köra in i han för att han svängde. Då, för att jag skulle köra om han, då svänger han dit. Och då råkar jag köra in i han som gör att han åker fram och jag bak. Så det var otur. Jag svängde max där på ratten. Och det hjälpte faktiskt ändå. Sluta köra in i mig. Man får inte köra in i folk så där hårt. Inte i folkrace, nej. Ni som inte sett förra videon med Wreckfest. Jag berättade det att 24 september så kommer det komma, det kommer inte komma något på YouTube kanske då. I alla fall inte Wreckfest. Och för då i Hallsberg. Vet ni inte vart Hallsberg är, gå in på Google eller något när jag berättar klart eller när jag tittar klart på videon. Så är det så att då ska det vara folkrace-tävling eller vad ska jag säga. Ja, det är folkrace i alla fall här i Hallsberg. Så, och det är inte så långt från mig för jag bor
Jag bor i Hallsberg och nära vägen man åker på till Folkets hus, så det är nice. Så kommer ni dit 24 september är det. Gud, vad gör jag där? 24 september, folkrace i Hallsberg med 2L är det. Och det ligger precis bredvid, man kan nästan säga att det är Hallsbergs MK, för när det inte är folkrace och det är cross, där man ställer folkracebilarna, där ställer man då sina crossmotorcyklar, där man ställer bilarna, folkracebilarna eller crossmotorcyklarna. Liksom den stora ytan där de står, det är bara det som är mellan crossbanan och folkracebanan. Så vet ni vart det crossbanan ligger, då kan ni, då borde ni hitta. Oh my gosh, vad man får sladda. Ja, jag kommer i alla fall åka dit, för det är 100% att jag åker dit. Är det. Så kommer ni dit och kanske vi träffas. Skulle vara roligt. Då får ni gå fram och ta bild om ni vill. För mig är det helt okej. Men nu kör vi. Eller vi egentligen alltid har kört, men jag har ju pratat så. Nu kör vi! Hej då bubblan. Hej, jag fick inte kinan. Sluta prya ut mig! Det där saktade ner min bil. Oh my, bubblan snurra. Vad hände? Det har jag aldrig sett att en annan får... Jag kan inte prata. Att en annan bil gör så att en annan får... Så att den snurrar. Det har jag aldrig sett. Det brukar vara jag som gör det. Hörrni, det där var inte jag som gjorde. Det där var faktiskt den där stora gröngulaktiga bilen, den stora gröna raggabilen typ. Om ni inte såg det, spola tillbaka och titta hur hårt han knuffade mig. Han knuffade mig stenhårt. Han ska få spö. Han ska... Nu ska jag göra något mot han. Men vi måste bara komma ikapp han. Vi får hoppas att någon gör så att han gör... Så att han gör en halv 360, så att han... Jag kommer inte ihåg vad det heter. Jag säger halv 360. Fast jag kan inte vad det heter, om det ens heter något. Egentligen. Men, i alla fall, vi får hoppas att han kraschar. Eller får sladda något så att jag kommer i kapp och kan köra in i han. Så länge han inte kraschar så blir jag glad. Åh nej. På tal om att inte krascha, hörni. Vart är jag? Vi har... Vänta, jag måste... Va? Det är en tunnel där. Men vad fin den är. Nu kommer jag loss. Gud, alltså. Ja... När vi åker in i mål, då är videon slut, kanske. Vi får se. Okej, vi gör så där. Gasen i botten. Ska vi köra om? Okej, det är ingen idé att köra om. Alla har gått i mål förutom jag. För att jag fastnade där nere efter en ordentlig snurr. Jag fick en 5 gånger så värre än den där bubblan som är framför oss just nu. Och där är den där gröna. Skitsamma om han har gått in i mål. Vi kan fortfarande köra in i han för att han kör saktare än oss. Nu gäller det, hörni. Vi ska köra in i han. Tjoho! Okej, det där var ju nice. Jag kämpar en massa för att köra in i han, och så gör jag knappt det.
Sa jag det. Så, nu är vi här. Vad hände? Okej, jag flyger upp så där. Gud. Får en, okej. Snurrar här. Att åka förbi och se en bil gör så här. Jag skulle bara, okej. En kort stund. Det var allt för dagens video. Hoppas ni gillar den. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Prenumerera. Likea videon så ses vi i nästa video. Men först tryck på klockan om jag inte sa det. Så ses vi i nästa video. Ha det bäst. Vi ses. Hej då.